1323 eller 1251. 48 gram koppar. Ska vi ha 48 gram koppar. 12 gram zink. Och 20 gram nickel. Smälts samman till ny silver. Bestäm en clusterform andelen koppar. Så totalt är det 0,60-80 gram är det totalt. Så koppar ska det vara 48-80. Kan börja med 8 kanske. Ja, ni vet att det finns 8 i 48, så har vi 6 och 10. Och sen kan vi fortsätta med 2. Så har vi 3 femtedelar. B. Förhållandet mellan mängden zink och mängden koppar. Så mängden zink är 12. Och koppar är 48. Om vi kan börja med 12 kanske. Ja, det är 12. Ni kan börja med 2 naturligtvis. Och det är 1. Därför 4 där. Så förhållandet är. Varje gram av zink. Det finns 4 gram koppar. I den här legeringen då. Tänk på blandningen. Legeringen. Så